Det här, mina damer och herrar, är vad jag kallar snabbmat. Det tog ungefär 5 hela minuter i mikron. Hej och välkommen hit till min kanal. Idag tänkte jag göra en mukbang Q&A. Jag bad er ställa frågor på TikTok. Och det var många som ville att jag skulle göra en sushi mukbang, Donken, Max mukbang. Men då måste jag säga att närmaste Donken är 1 timme och 15 minuter härifrån. Och sushi är ju inte min grej. Så det jag ska äta idag är en Fanny lasagne matlåda. Gurka, tomat och ett glas vatten. Så vi kör! Och alltså det bästa med matlådor är ju ändå att äta direkt ur matlådan. Så att jag tänker inte höra det här till en tallrik. Hur gammal är du? Jag är 16, 03 då. Hur lång är du? Jag är 1,59 cm lång. Är du tillsammans med någon? Har du pojkvän? Och så vidare och så vidare. Jag är så singel man kan bli. Och då kan jag ändå gå in på hur många förhållanden jag har haft. Jag har haft 1 seriöst förhållande. Och annars har jag haft andra relationer, om man säger så. Och jag kan inte räkna på en hand hur många frågor jag har fått om min näsa. Har du opererat den? Har du komplex över den? Vad är det för fel på din näsa? Varför gör du alltid till den? Och det är så här, min näsa ser ut så här. Och alla är ju då olika och så här ser då min näsa ut. Jag har inte gjort någonting med den. Inga operationer eller någonting. Har du förstorat dina läppar? Jag har inte gjort någonting med mitt ansikte. Inga operationer, fillers eller varför man ens skulle tro att jag skulle kunna gjort det. Jag har inte gjort någonting sånt. Det var någon som frågade, har du komplex över din näsa för att det är så många som kommenterar den? Jag tycker inte värre om saker när folk kommenterar. Alltså om du kommenterar att jag har ful näsa så börjar inte jag tänka att jag kanske har ful näsa. Utan jag har ofta eller länge haft åsikter om min näsa och vidare. Vilken linje går du? Jag går 1:an på samhällslinjen. Vad man säger. Har du anorexia? Har du ätstörningar? Har du någon sjukdom? Ätstörningar handlar så mycket om det som går runt i huvudet. Alltså hjärnspöken och sånt där som man brukar kalla det. Bara för att man ser någon som är lite mindre än andra eller typ smal eller man ser benen eller någonting. Alltså det betyder inte att personen har problem med maten. Och det tycker jag är ganska taskigt liksom att kommentera att har du anorexia? Liksom, det är som att säga har du fetma? Alltså man går ju inte fram och säger så till någon. Och därav fick jag ju då kommentarer. Hur mycket väger du? Det är en siffra jag aldrig kommer ta upp för någon. Utom mina doktorer då. Om du kunde ändra någonting med dig själv, vad skulle du då ändra? Jag, som många andra säkert, skulle ju såklart vilja ändra någonting. Det finns alltid någonting man inte är nöjd med. Och jag har ju en dålig egenskap att jag säger alltid vad jag tycker. Det kan vara, om jag tycker du är snygg så säger jag det. Om jag tycker om dig, då säger jag det. Jag har ganska lätt för att få känslor för folk. Killar då. Och då förstår inte jag mig på liksom det här att spela svår. Jag ska inte säga någonting, jag ska liksom leka. Alltså jag är så här, jag gillar dig, gillar du mig?
det är inte lätt för alla att veta precis vad man känner. Så att det är ju klart att de inte kan säga tillbaka vad de känner. Jag menar, jag kan ju hejda mig och inte säga det. Men det är liksom, det kommer inte naturligt. Berätta din first period historia. I don't know why, men de är fett roliga att lyssna på. Jag hade tänkt att göra en första mens och när jag blev av med oskulden video. Så om ni är intresserade av det eller tycker det skulle låta intressant, så får ni jättegärna klicka på tumme upp och kommentera eller någonting. Vad gör du för klimatet? Går du någon sport? Har du gått någon sport? Jag har gått... Oj, så många sporter. Jag har gått fotboll, innebandy, tennis. Jag brukar gå på gym, springa, alltså lopp och sånt då. Och skidor, alltså längdskidor. Ja, typ det. Men eftersom att jag bor så långt bort från vart liksom alla sporter finns och där man tränar och så, så går jag tyvärr inte i någon sport nu. Men om jag fick välja vilken sport jag skulle vilja gå i, skulle jag vilja börja gymnastik. Alltså det har varit min barndomsdröm. Sen var det inte så jättemånga frågor som jag tänkte ta upp. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och om ni vill se mer om mig så klicka på tummen upp och prenumereringsknappen. Hejdå! Hoppas inga Greta-fans kommer efter mig. Ja. Save the turtles! Det var många som ville att jag skulle göra en mukbang med... Hej och välkommen hit till min kanal. Nu ska jag ner och värma på det här.